Ska vi se den här? Inte dåligt, nej. Jag träffar. Det var inte damage som det. Vad rädd jag blev. Det är din egen. Oj, va? Va, jag fick en kill! Hon tog att downen! Du fick två kick. Vänta, va? Nej, jag fick en turret. Nej, du fick turret. Du fick turret. Hon bara stod still. Okej. Outplayed. Outplayed.